välkommen till Plugg efter Plugget online. Den här gången tänkte jag skulle kika lite grann på det här med potenser och potensberäkningar. Titta lite grann, vad är det här för någonting? Då kan det se ut så här. Att vi har exempelvis ett uttryck som ser ut så. Det här läser man som 2 upphöjt till 5. 2 upphöjt till 5. Det här uttrycket är alltså, hela det här uttrycket är en potens. Hela uttrycket. Den största siffran som står liksom längst ner, den kallar man för bas. Så det här är alltså en potens med basen 2. Och den lilla siffran som seglar här uppe i hörnet, den kallar man för exponent. Exponent. Så. Allt det här är alltså en potens. Och då frågar man, vad betyder det här då? 2 upphöjt till 5. Jo, det här kan man utveckla som 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Det betyder alltså exponenten 5. Det anger att jag ska ta den här basen 2 gånger sig själv 5 gånger. Va? Det här, att skriva på det här viset, det kallas för en produkt. Att skriva det så här. Produkt. Nu har jag skrivit potensen som en produkt. Nästa steg skulle kunna vara att man frågar hur mycket är det här värt? Alltså beräkna det här. Vad blir det här? Och då får man helt enkelt räkna. 2 gånger 2, 4. 4 gånger 2, 8. 8 gånger 2, 16. 16 gånger 2, 32. Ursäkta. Så att 32 är alltså värdet på den potensen som från början heter 2 upp till 5. Det finns lite olika sätt att vrida och vända på det här när man räknar. Ibland så ska man utveckla potensen till en produkt. Ibland ska man göra från produkt till potens. Vi tar två exempel. Vi gör det med blått här. Första steget kan det vara att skriv som en produkt. Och så står det så här exempelvis. 3 upphöjt till 4 ska jag skriva som en produkt. Jag ska inte räkna ut det, jag ska bara skriva om det som en produkt. Okej, 4, den lilla exponenten, den anger alltså hur många gånger ska jag ta den här 3:an gånger sig själv. Alltså, jag ska ta 3:an gånger sig själv 4 gånger. Va? 4 stycken där, va? Som den anger. Då har jag gjort om potensen till en produkt. Alternativet är att jag tvärtom. Skriv som en potens. Alltså jag har en produkt. Det kanske står helt enkelt 10 gånger 10. Och det kan skrivas som en potens. Det är 2 stycken 10. Det blir lite trångt här. 10 upphöjt till 2. Inte 24. Jag tar bort den nu. Så. Jag har gjort om det alltså då från en produkt till en potens. Tittar ni på nästa film så kommer vi se lite grann hur man räknar med potenser och lite svåra alternativ än så här. Tack så mycket.